Hej och välkomna till Inet. Det är jag som är Johan och idag tänkte vi göra en liten kort uppföljningsvideo på vår video om 860 och 960 som vi har här. Det finns nämligen en uppföljare till 960 nu som heter 970, hör och häpna. Det kräver ingen hjärnkirurg för att förstå att det är ju förbättringar det handlar om med den nya serien. Men det är ganska markanta förbättringar som vi tänkte prata lite snabbt om. Förbättringarna möjliggörs av att vi har en ny kontroller i den här SSD:n. Sammanfattat så får vi här bättre livslängd, vi får NVMe 1.3 och vi får högre hastigheter, särskilt skrivhastigheter. Precis som tidigare så är det 1.2 som de här körs med och det är PCIe 3. Hastighetsmässigt så har vi förbättringar över hela serien med nya 970 Evo. Jämför vi 500 GB 970 mot 500 GB 960 Evo så har den här 200 mer i läshastighet. Den här har 3200 och den här 3400 och det är megabyte per sekund då. Men det är skrivhastigheter vi ser de största förbättringarna. Föregångaren 960 hade 1800 megabyte per sekund i skrivhastighet medan vi har hela 2300 med 970 Evo 500 GB. Det är en förbättring på 28%, vilket är en markant förbättring. Men även 1TB till exempel har ännu större, där får vi hela 32% högre skrivhastighet. Men en annan uppgradering i samma klass som vi även får är i livslängd. 970 har 50% på samtliga modeller och det är alltså från 250 GB hela vägen upp till 2TB. Får vi 50% mer terabyte skrivna. På 2TB får vi hela 1200TB skrivna, vilket är en helt absurd mängd som du antagligen kommer att ha ganska svårt att använda upp. Enkelt förklarat så kan vi fylla och tömma den 600 gånger och det är alltså 2TB. Det är ganska mycket redan som det är. Och den nya livslängden paras ihop med förbättrad garanti. Föregångaren hade 3 års garanti, men nu får vi 5 års garanti, eller självklart då upp till livslängden om den är nådd. Och 5 år är väldigt bra för den här typen av lagringsenhet. De går ju väldigt, väldigt snabbt och arbetar både mycket och ofta om man använder dem som systemhårddisk. Vilket är precis det de är tänkta till att göra. Så är det dags att bygga nytt eller uppgradera systemdisken så är det här något du absolut bör kika på. Värt att tänka på är att den även finns i en Pro-variant som ger ännu högre hastigheter. Upp till 3500 i läs och 2700 i skriv på 1TB. Och den ger även 1200TB skrivna som livstid vid 1TB, vilket det är helt sanslöst faktiskt. Så Evo eller Pro, du väljer själv. Men i vilket fall så är det klara förbättringar mot förra generationen och det här kommer nog vara en trevlig systemhårddisk i många datorer framöver. Och jag är Johan på Inet som står här med Samsung 970 Evo med klara förbättringar. Tills nästa video, hej då!